Jag skulle kunna bli en vanlig aktivist. Men jag tror jag skulle tycka det var trist. Jag vill bli en kärleksextremist. Då kan jag ge mig den jag har. För Gud är min far. Och han är den som ger och ger i överflöd och ännu mer. Och om jag inte väljer att tro på det jag ser, binder jag ris för min egen rygg. Det är inte rättvist att jag är trygg. När mina syskon lider med sår som svider i krigstider bara för att jag är allt för skygg. Jag vill revoltera i det lilla. Jag vägrar sitta stilla. Med ansvar och närvaro, med kärlek och samvaro, vill jag dansa för förändring. Låta mitt liv bli till ändring. Jag vill förändra världen, men på färden vill jag inte förstöra utan laga, inte förgöra utan hela, inte klaga utan leva det liv jag vill. Trots att jag vill tillsagda tiga still. Ingrid, chill. Det finns ändå inget du kan göra. Men jag har inget öra för den sortens prat. Det är inte rättvist att jag ska ha mat. När mina syskon svälter, när deras bostäder välter, när polariserna smälter för att jag ska få fylla ännu ett fat. Jag vill revoltera i det lilla. Jag vägrar sitta stilla. Med ansvar och närvaro, med kärlek och samvaro vill jag dansa för förändring. Låta mitt liv bli till ändring. Jag vill göra sånt jag står för. Jag vill visa vad jag går för. Om det behövs så ska jag kliva över gränser och klättra över stängsel för att visa att Guds kärlek till mänskligheten ständigt är på tapeten och fortfarande har kraft att förändra planeten. Jag kan inte göra något stort. Ändå får jag mycket gjort. För det är varje blick, varje leende som ändrar mitt seende. Möter jag Jesus. Ibland tar han Jesus. Eller leker med lera. Ibland är han gammal och heter Vera. Men det är inte rättvist att jag kan spendera. När mina syskon sliter i skitfabriker där företagen smiter för att jag ska kunna konsumera. Jag vill revoltera i det lilla. Jag vägrar sitta stilla. Med ansvar och närvaro, med kärlek och samvaro, vill jag dansa för förändring. Låta mitt liv bli till ändring.